välkomna till Sverigelotten. Har du Sverigelotter så stöder du inte bara svenskt föreningsliv utan du har också chansen till riktigt stora vinster. Så håll utkik efter kronsymbolerna på dina Sverigelotter. Får du 3 kronor, ja, då blir det du som kommer hit till studion och spelar om priser och pengar för upp till hela 12,5 miljoner kronor. Och kom ihåg, det behöver inte vara samma belopp på de 3 kronsymbolerna. Ikväll så fortsätter vi med att lotta ut vår nya Sverigevinst i Sverigespelet. Men först så vill jag att ni ska titta på baksidan av era Sverigelotter. Där är det antingen en stor etta eller en stor tvåa. Och den här veckan är den sista veckan som det går bra att vara med på Sverigespelet om det står en etta på baksidan av lotten. Det är sista veckan ni kan vara med om det står en etta på baksidan av lotten. Från och med nästa vecka så måste det stå en tvåa bak på lotten för att ni ska kunna vara med. Men den här veckan, helt okej med en etta. Om ni har glömt vad Sverigespelet är så ska jag förklara det för er. Har ni inte vunnit något på era Sverigelotter så ska ni inte kasta dem. För då kan ni vara med i Sverigespelet. Där får ni er extra vinstchans. Vi kommer nämligen att dra 2 stycken belopp. Och har ni 2 stycken av något av de beloppen som vi drar på era Sverigelott, då får ni vara med i veckans Sverigespel. Så ha era lotter beredda och ha koll på beloppen för här kommer den här veckans Sverigespel. I februari så avgörs skid-VM i Oberstdorf och nu har du chansen att under några dagar på plats få heja fram de svenska skidåkarna. I vinsten ingår resa, hotell med frukost och middag för 2 personer. Bra hejat på platser på skidstadion och självklart så får du träffa landslagsåkarna. För att kunna vinna så ska du ha endera 2 stycken 50-kronors belopp eller 2 stycken 25-kronors belopp. Har ni det så ringer ni in på 099 230 23 så har ni chansen att vinna den här unika resan till skid-VM i Oberstdorf. Ni har 5 minuter på er att ringa och som vanligt så går 1 krona och 62 öre per samtal till Radiohjälpen. Den här vinsten, den fortsätter vi med ett tag till tills vi har fått ett rejält gäng att ta med ner till Oberstdorf. Förra VM, det är i Val di Fiemme, där vann Sverige 2 guld, 1 silver och 2 brons. Nu hoppas vi att det ska gå ännu lite bättre. Och det kanske blir just du som får följa med och heja fram svenska laget med bröderna Fredriksson i spetsen. Det finns fortfarande lite tid kvar att ringa in och vinna den här unika resan till skid-VM i Oberstdorf. Vinnaren presenteras om en liten stund på text-tv sidan 598. Det här var allt för ikväll, men titta gärna på oss igen nästa vecka. Då finns en ny chans till vinst. Lycka till!